Så hörni, då tror jag att vi kör igång det här webbinariet. Varmt välkomna ska ni vara till det här tillfället när vi ska prata om det kognitiva hjälpmedlet Handikalender som är en applikation för smartphones eller surfplattor som då är utvecklad för att vara kognitivt tillgänglig för personer med olika typer av särskilda behov. Emily Gärde heter jag. Jag jobbar på Abilia som produktspecialist och produktrådgivare. Det är jag som håller i det här tillfället. Och jag har en kollega med mig i chatten. Som ni ser här intill mig i bild så kan ni ställa frågor under tiden. Så har ni frågor och funderingar så skriv i chatten så kommer min kollega Anders svara allt eftersom. Det här webbinariet är upplagt som så att jag kommer dela en presentation med er och prata om vilka möjligheter som finns med att använda Handikalender. Jag kommer också visa en kort film kring en användare. Och jag kommer dela min Handikalender som jag har här på min skärm för att kunna visa er lite live och navigera runt i appen. Ja! Vi kommer att hålla på i ungefär 45 minuter. Så att nu stänger jag ner min kamera och så kommer jag dela en presentation med er. Så, ja, Handikalender är precis som jag nämnde tidigare en applikation som man då kan installera och använda på sin smartphone eller på en surfplatta. Och Handikalender är en del av våran Handiserie som är då ett bärbart tids- och planeringsstöd. Och här ser ni en liten överblick över vilka olika varianter av Handi som finns. Så utöver Handikalender som vi ska prata om och fokusera på idag så finns det också en dedikerad enhet, alltså både hårdvara och en mjukvara som heter Handi One eller Handi One Plus. Om det är som så att man vill ha med sig sitt tids- och planeringshjälpmedel men kanske inte vill ha det kombinerat i sin egen telefon. Vi har också ett apppaket som heter Handi 5 Software som är för endast Androida telefoner där man utöver den här kalendern som vi ska kika på idag också kan få andra stöttande funktioner som till exempel en prisräknare för att få stöd när man handlar, en krisplan om det är som så att man hamnar i en situation där man behöver stöd och hjälp. Så där är man kan säga ett hjälpmedel för de som behöver ett lite större stöd. Vi ska prata om MyAbilia webbtjänst som är ett sätt att administrera alla de här ovanstående handiprodukterna från distans. Och så vill jag också tipsa om att vi har en jättebra support som man kan kontakta om det är så att man behöver stöd och hjälp kring användande. Och kontaktuppgifter kommer ni se här i slutet av presentationen. Aktiviteter som man lägger in i sin kalender kan man lägga till antingen via appen i telefonen eller så kan man lägga i via MyAbilia webbtjänst. Och det finns inget krav på en internetuppkoppling för att kunna använda Handikalendern. Utan man kan lägga till aktiviteter, få sina påminnelser oberoende av om man har en nätverksanslutning. Men självklart ska man fjärradministrera från MyAbilia, då krävs det en internetuppkoppling. Och Handikalender då, om vi fokuserar på den här applikationen som bygger på Handi som faktiskt har funnits under 20 års tid, så är det ett hjälpmedel som idag används av många olika individer som är i olika åldrar med olika typer av diagnoser eller grund så att säga. Och det kan vara att man anpassar kalendern på lite olika sätt utifrån de förutsättningarna man faktiskt har. Men huvuddelen handlar ju om att få en kalender som gör att man,
Man får koll och kontroll i sin egen vardag. Någonting som tillgängliggör informationen på ett sätt som gör att jag som individ kan ta den till mig. Och handikalender integrerar man, som jag nämnt, i sin egen smartphone eller surfplatta. Och den fungerar både på Android-enheter och iOS-enheter, alltså iPhones och iPad. Så enhet väljer man själv. Det finns vissa krav kring till exempel version, iOS-version och Android-version och upplösning på skärmen. Så har man en väldigt, väldigt gammal enhet så kan det vara som så att det inte fungerar optimalt på denna. Och Handi har ju funnits under långt, lång tid. Den första Handi kom år 2000 och här ser ni en tidslinje på hur det har utvecklats under de här 20 åren. Grunden är ju att jag behöver en kalender som är tydligt anpassad. Man kan använda bilder eller foton. Jag kan få enkla och tydliga påminnelser. Och sen som ni ser här så har ju Handi utvecklats tillsammans med vardagstekniken. Och idag så finns det ju möjlighet, precis som jag pratade om tidigare, att både ha en Handi, alltså en egen enhet, eller att blanda med mina andra funktioner i telefonen. Du kan synka Handi till exempel en Apple Watch, om det är som så att man hellre vill ha det på armen. Så det finns många möjligheter idag. Ursäkta. Och Handikalendern installerar man på sin egen telefon. Den ligger på App Store eller på Google Play-butiken. Så söker man på Handikalender så kommer man kunna ladda ner och installera appen. Om du vill så kan du också använda den kombinerat på en Apple Watch. Och då ser ni att det är en anpassad vy även i Apple Watch-klockan. Självklart får man köpa sin egen klocka här, precis som man köper sin egen telefon. Men vi har anpassat så att Handi då går att synka över till Apple Watchen och också då är kognitivt tydlig även där. Du kan också installera på en surfplatta. Det kan ju faktiskt vara som så att, ja, att man vill ha det på en liten större skärm. Och det kanske kan vara så att man har det på surfplattan för att kika på när man är hemma. Och sen så har man det också på sin telefon så att man får det med sig när man går hemifrån. Så du kan alltså använda din kalender. Du kan se din kalender på olika enheter om man skulle ha ett behov av det. Och har man det så synkar ju informationen emellan via vår webbtjänst Mayabilia. Och det är ett krav på att ha ett Mayabilia-konto för att ens kunna starta upp och börja använda Handikalendern. Men sen är det upp till individ om det är som så att man faktiskt använder webbtjänsten aktivt. Men det som kan vara en trygghet är ju att informationen man lägger in faktiskt sparas i webbtjänsten. Så skulle min telefon bli stulen eller om jag skulle tappa bort den eller den skulle gå sönder, så kan jag alltså köpa en ny telefon. Jag kan ladda ner Handikalender på den och logga in med mitt Mayabilia-konto. Så ligger allting sparat där. Så att det är en trygghet för användaren att veta att det är inte hela världen om jag skulle tappa bort telefonen eller förlora telefonen. Med tanke på att all information som man har lagt in ändå finns sparad. Finns det behov så kan man bjuda in stödpersoner som då kan hjälpa och stötta. Alltså de kan lägga till och ändra i kalendern. Man kan fylla på med bilder. Man kan skapa checklistor och så vidare. Från distans, alltså från en webbsida. Och det här gör ju att man kan få stöd och hjälp utan att behöva ge ifrån sig sin telefon till en annan person till exempel. Eller att man också kan få när man är på olika platser. Jag kanske är iväg i skolan och då kan min mamma eller pappa hjälpa mig och lägga till saker och ting medan jag är där. Så att det här är ju någonting som kan göra att det här hjälpmedlet faktiskt fungerar. Att man får det stöd och hjälp som man faktiskt behöver.
Och vi har faktiskt en hel del användare som själva såklart loggar in på webbtjänsten för att man kanske tycker att det är skönt att sitta framför datorn och lägga till aktiviteter och strukturera. Så att Mayabilia webbtjänst används ju både av stödpersoner och nätverk men också av användare själva. Och när man använder Handikalender så är det de här funktionerna som faktiskt ingår i den appen som man laddar ner. Du har kalendern som vi ska kika på alldeles snart, hur den ser ut och fungerar. Och i kalendern så kan man koppla till tydliga checklistor för att få stöd, eller anteckningar eller röstanteckningar. Du har a cappella talsyntes som du kan använda om du har behov av det, få informationen uppläst. Och du har möjlighet att använda dig av Mayabilia webbtjänst. Och jag tänker att vi ska kika på kalendern och se vad den kan ge individen. Och här ser ni ett exempel på en handikalender. Och ett val som man kan göra är om man vill särskilja olika dagar med hjälp av att sätta de standardiserade veckodagsfärgerna. Och då ser ni här att måndagen blir visualiserad i grönt, tisdagen blir blå och så vidare. Man kan också välja att särskilja helgen, att kanske lördag och söndag blir markerad som lite specifika. Du har en tidpelarvy som är den vyn som vi är inne på nu. Och det innebär att du har en nedräkning vid sidan av din dagvy som visar vart på dagen man befinner sig med hjälp av prickar. Och de här prickarna eller punkterna bygger på något som heter kvartursprincipen. Och det innebär att varje prick är en kvart. Och det här är ju ett sätt att kunna få en känsla för tiden. Har man svårt med klockan och kunna räkna ut minuter fram och tillbaka, så är det här ett enklare sätt att kunna se, ja, men hur lång tid är det kvar innan en aktivitet startar? Hur länge ska jag hålla på? Det blir tydligare att kunna se när man ska planera sina dagar, att då kunna se vart man har luckor och inte och så vidare. Och anledningen till att man har valt kvartar är just för att, ja, men det är en mängd som är ganska enkel att räkna med. Ja, men två kvartar i en halvtimme, fyra kvartar i en timme. Så att det blir helt enkelt hanterbart på så vis. Så ni ser att ni har tidpelaren vid sidan av. Och ni har också som ett litet rött streck som visar exakt vart man är under dagen. Självklart så kan man använda sig av bildstöd i handikalendern. Och det följer med ganska mycket bilder. Det följer med ett urval av bilder som man kan starta upp och börja använda. Vanliga aktivitetsbilder och ja, men saker som hör till vardagen. Men du kan också fylla på med egna foton som här. Eller egna bilder om du har något specifik bildbas som du använder. Och det enklaste sättet att få in det är via webbtjänsten Mayabilia. I handikalender så kan man använda sig av aktivitetsfärger och alltså sätta färger på olika typer av aktiviteter. Och det finns 7 olika färger som man kan välja mellan för att särskilja, ja, men till exempel platser. Det kan vara, ja, men aktiviteter som tar och ger energi eller prioriteringar. Det finns talstöd, precis som jag nämnde innan, och här nere så ser ni vart man sätter igång talstödet. Så vill jag ha information uppläst så trycker jag på ikonen där nere och så trycker jag på den informationen som jag vill ha uppläst. Det går att välja hur pass stor del av tidpelaren man vill kunna se. Här skiljer det sig lite mellan iOS och Android-enheter vart den zoom-funktionen finns. Men det finns en möjlighet att kunna välja storleken. Och självklart så kan jag bläddra här dagar framåt, dagar bakåt. Om det är som så att jag vill titta framåt eller bakåt i tiden. Högst uppe så ser ni att man kan skifta mellan vyer.
Så här har vi varit inne på den första vyn som är tidpelare. Klickar jag mig vidare till en listvy så ser ni att man får aktiviteterna som i en, ja, men i en lista helt enkelt. Där jag får en överblick över vad det är jag ska göra och i vilken ordning. Här får jag inte tiden lika tydligt, men det kan vara ett bra sätt att få en överblick. Nästa val i den här snabbmenyn där uppe så kommer jag till veckovyn. Då får jag en överblick över veckan. Och har jag valt bilder till mina aktiviteter så syns bilderna här. Har jag skrivit in text och alltså inte valt bild så ser man klockslaget. Så då får jag klicka på aktiviteten och klockslaget för att se tydligare vad det är för händelse. Och den sista vyn är en månadsvy. Och där får jag en översikt över månaden. Specifika aktiviteter som sker kan man se genom att det är en liten svart fyrkant på den dagen där det faktiskt ligger någonting. Här finns det också en skillnad mellan Android och iOS-enheter, alltså Android och iPhone. Och det innebär att skulle jag ta upp månadsvyn på en iPhone så ser jag faktiskt också aktiviteterna under månadsvyn där, som är en liten listvy. Så man kan säga att på iOS så får man lite mer information i månadskalendern. Och det är som så att kalendrarna ser väldigt lika ut oavsett om du har en iPhone eller en Android. Men det är vissa små designskillnader och ja, men skillnader beroende på att det är olika system helt enkelt. Och det som jag visar här nu, det är en Android-enhet. Och Handy går att anpassa utifrån vem som ska använda. Och här ser ni att det kan se väldigt olika ut beroende på vilket behov. Första vyn har vi kikat på. Den är ganska anpassad med färger, bilder, tidpelare. Medan bilden här intill så får man en enkel listvy. Jag behöver få en överblick, men jag vill inte kanske använda mig av just bildstöd, färger och så vidare. Utan vill ha en lite mer diskret kalender. Och då går det alltså att anpassa Handy på det sättet. Och det är därför också som Handy passar för så pass många olika individer. För det finns ganska mycket anpassningar som man kan göra i den här appen. Jag tänker vi ska kika på lite olika situationer då som Handy används. Och det är liksom huvudsaken, eller huvuddelen är ju att känna att man har koll. Koll på läget helt enkelt. Genom att ha en, ja, men en enkel och tydlig kalender. Och i det här fallet så ser ni hur det kan se ut i en listvy. Så man får en tydlig överblick och också vet, ja, men vad är nästa sak på tur att göra. För att få känslan för tiden så är det ju tidpelaren som man använder sig av. Och det kan också vara ett stöd för att kanske mer självständigt kunna planera och strukturera sina dagar. Och sen så kan man ju sätta påminnelser i Handy-kalendern på, ja, men utvalda aktiviteter. Man kanske har det på alla aktiviteter eller så har man det på sånt som är extra viktigt. Och det handlar ju om att man, ja, men man behöver veta när saker och ting ska starta. Man kanske behöver en liten push för att faktiskt starta upp med någonting. Så att det blir lättare att helt enkelt komma igång och även avsluta aktiviteter. Man kan också lägga till extra information i en aktivitet. Och här ser ni exempel på hur det kan se ut när man lägger till en anteckning. Om ni tittar på den första bilden här så har jag en aktivitet att jag ska baka inför ett möte. Den startar klockan 14 och slutar klockan 15. Och i den här aktiviteten så ligger mitt recept på kladdkakan som jag faktiskt ska baka. Och det här är ju någonting som jag kan gå in i förväg och kika på i kalendern om jag vill. Men också om jag har satt en påminnelse här så kommer det här receptet faktiskt komma upp när aktiviteten startar. Så det handlar om att tillgängliggöra information när den faktiskt behövs. Och tittar vi på bild två här så ser ni att man har ett möte som ska ske på förmiddagen. Och då har man skrivit en, ja, men en liten text kring
vad det här mötet handlar om, hur det kommer gå till, för att man då också ska kunna förbereda sig inför det här. Blir man fundersam så kan man gå in i förväg och kika. Och ni ser att det finns en liten ikon med en talande person. Och där kan jag då trycka för att också få informationen uppläst om det är som så att jag vill lyssna på den här informationen. Så det handlar helt enkelt om att koppla mer information i aktiviteter. Och en annan vanlig funktion som används i handikalender, det är ju checklistor. Och då handlar det mer om att göra avbockningsbara listor som man kan följa steg för steg. Och man kan också, som ni ser här, ha bildstöd för varje moment. Och det kan ju vara att jag behöver stöd i att utföra aktiviteter. Som ni ser på bild 1 här så har vi aktiviteten städa. Och att man har helt enkelt momenten steg för steg så jag vet vad ska jag starta upp med. Man kan tydligt se vad har jag gjort, har jag glömt något moment och också kunna se när man faktiskt är färdig. Och ni ser de små rutorna in till varje moment så kan man helt enkelt gå in och klicka och bocka av när man är färdig. Man skulle också kunna fota en aktivitet så att man får riktiga foton steg för steg. Det kan också vara en packlista som vi kan se på bild 2 här. Att jag ska iväg och träna i eftermiddag. Vad ska jag packa med mig i väskan? Då har jag helt enkelt checklistan där så att jag kan följa den när jag packar och förbereder mig inför träningen. Handlingslistor, också ganska vanligt. Vad ska jag handla när jag är i affären? Så här är det olika hur man använder checklistorna, men det är många som kan få stöd och hjälp med de här. Och gör man checklistor så kan det också vara ett sätt att liksom göra själva dagvin, själva kalendervin lite renare. Jag behöver inte lägga in varenda litet delmoment där, utan då lägger jag in det i en checklista istället. Färgsättning av aktiviteter är ju tillgängligt i handikalender. Och det kan ju vara som i det här fallet till exempel att jobba med att få en balans i tillvaron. Att ha en lagom nivå på kravfyllda och energigivande aktiviteter. Och i det här fallet så jobbar man med rött och grönt. För att tydligt kunna se så att man inte har för mycket rött under en dag. För då kanske man inte orkar med helt enkelt. Så det är ju ett sätt att kunna använda färgsättningen av aktiviteter. Men det kan också vara att veta vad ska jag prioritera här under dagen. Jag har en del saker som jag måste göra. Ja, men då kanske jag har valt ut att den här färgen är de allra viktigaste göromålen. Så det ska jag göra först. Och det kan ju också vara till exempel om det är vardagsaktiviteter och sådana här lite mer specifika händelser som inte händer så ofta. De kanske man vill ska sticka ut lite under dagen. Och då kan man ge dem en annan färg. Och det som vi har pratat om en hel del, det är ju den här möjligheten att kunna koppla information i kalendern. Och checklistor har vi kikat på. Och här ser ni hur det ser ut. Jag kan alltså klicka på föreläsning här. Jag får upp min checklista. Och ni ser i den här vyn så får jag också en nedräkning, alltså en tidpelare som visar hur lång tid det faktiskt är kvar innan aktiviteten startar. Så jag får stöd för tiden, jag får stöd kring vad jag ska packa ner. Man kan ju också koppla anteckningar. Du kan koppla röstanteckningar. Då är det helt enkelt så att man pratar in information istället för att skriva in. Och det kan ju vara lättare för många att tala in sin egen röst här. Och då kan jag gå in och lyssna informationen genom att trycka på play-knappen här. Man kan också koppla olika länkar. Här ser ni ett exempel på att man har kopplat en specifik film på YouTube. Så har jag till exempel rast eller paus så kan jag klicka där för att komma in på rätt sida och titta. Och man kan också koppla andra saker. Det kan ju vara ett telefonnummer om det är som så att jag ska ringa
till någon person så kan jag koppla direkt telefonnumret så jag slipper gå i kontaktlistan och leta. Det kan vara att jag kopplar ett sms. Ja, men när jag kommer fram till skolan kanske jag ska skicka ett sms till mamma eller pappa att jag faktiskt är framme. Då har jag det färdigt där i handikalendern. Det kan vara kartfunktion. Alltså jag ska iväg någonstans och för att enkelt då kunna få upp en GPS och se hur jag ska gå, en navigering. Så man kan använda det här på lite olika sätt, helt enkelt. Något som många har behov av, det är ju att få en förvarning och kunna förbereda sig lite innan någonting ska ske. Därför så kan man sätta påminnelser innan en aktivitet startar i handikalender. Och här ser ni vilka olika intervaller som finns. Så det är allt från 5 minuter till en dag innan att den faktiskt kan komma en larmsignal och påminna inför att någonting ska ske. Och jag kan om jag vill också sätta fler intervall här. Det kan ju vara som så att jag behöver en påminnelse en kvart innan och 5 minuter innan för att verkligen kunna förbereda mig på att snart är det dags. Och jag kan också kvittera aktiviteter när jag är klar. Och det här är ju ett sätt att kunna se, ja men vad har jag gjort? Har jag någonting kvar? Har jag glömt någonting? Så då helt enkelt så checkar man av när aktiviteten är utförd. Och då ser ni att det blir som en liten grön bock. Som man då kan se ja, i aktivitetsvyn då, men också i, som ni ser, dagvyn här. Och skulle jag glömma att kvittera aktiviteten, då kommer den påminna mig. Då kommer handikalender påminna mig efter en kvart och fråga. Ja, men har du packat väskan? Så det här kan också vara en påminnelse i efterhand, skulle man kunna säga. För att säkerställa att man faktiskt gör det som man ska. Och då är det som så att den påminner då i varje kvart fram till att jag kvitterar och säger att yes, nu är jag klar. Och upp till 2 timmar. Så efter 2 timmar så slutar den tjata så att säga. Även om jag inte har liksom gjort någonting aktivt. Om jag inte har kvitterat. Så det här handlar alltså om påminnelser före. Och så att säga påminnelser i efterhand. Här får ni en liten överblick över vilket bildstöd som faktiskt ingår. När man laddar ner handikalender. Så när du startar upp appen. Så har du handibilder, du har klädbilder, du har badrumsbilder. Det finns ett urval av piktogram och PCS-bilder. Vi har skolämnen och vi har smileys. Sen kan man via Mayabilia webbtjänsten, om man loggar in på sitt konto, så kan man också ladda ner fler bilder som vi har tillgängliga där. Och det är bland annat Trollredas handlabas med olika matvaror. Och så har vi också hela vår RollTalk-bildbas som är våra egna bilder ritade. Och där finns det många olika kategorier av bilder. Och det är samma bilder som ni har på klädbilderna och badrumsbilderna. Så det är ritade bilder. Och de är alltså gratis att kunna tanka ner via Mayabilia. Men sen kan man självklart göra egna mappar och lägga till egna foton som man också kan använda i sin handikalender. Så här kan man individanpassa bildstödet mycket utifrån ja, men vad man har för behov. Något som jag vill tipsa om det är basaktiviteter. Det här är en funktion som innebär att man kan göra färdiga aktiviteter eller så kallade mallar för aktiviteter. Och då kan jag ha valt ja, men vilken bild jag vill ha. Jag kan ha skrivit texten för aktiviteten. Jag kan ha kopplat till en checklista. Så att jag har liksom förberett allt så när jag väl ska lägga till den här aktiviteten som till exempel ja men handlat i fikarummet här. Så väljer jag bland mina basaktiviteter, väljer handla till fikarummet, sätter en tid och sparar och då har den lagts till i min kalender. Jag har informationen tillgänglig, jag har checklistan redo för att kunna bocka i. Så det här är ett sätt att förenkla och göra det lättare att ja men lägga in aktiviteter på ett tidseffektivt sätt men också kanske självständigt faktiskt kunna vara med och planera och strukturera i sin kalender. Så det här är ett tips att fundera kring. Har jag några sådana här basaktiviteter, sådana här aktiviteter som jag använder lite då och då som man faktiskt kan göra som mallar av?
Här ser ni hur handikalender ser ut på en Apple Watch. Och det är alltså de två vänstra bilderna här som visar Apple Watch. Och då ser ni att i klockan så kan jag få en överblick över dagens aktiviteter. Jag får med bildstödet och eventuella färger och text. Och jag kan också scrolla genom dagen för om det är som så att man har flera aktiviteter. Så jag kan alltså få en överblick över dagens göromål i klockan. Och självklart så kan jag få larm och då kommer också bildstödet upp på hela skärmen. Och jag har också en liten tidpelare som ni kan se på andra bilden här som visar ja, men hur tiden sakta men säkert räknar ner inför att aktiviteten ska starta. Så man har också ett visst tidsstöd i den här klockan. Något som man måste tänka på, det är att telefonen ändå måste ha kontakt via Bluetooth med klockan för att det ska fungera optimalt. Så att du kan alltså inte ta med dig endast klockan till skolan och lämna telefonen hemma, utan det måste fortfarande ha en viss kontakt. Men man kan ha den till exempel i ryggsäcken eller i bänken eller i skåpet utanför. Och det här är ju ett sätt, ja, men till exempel som jag förklarade nu i skolan, att kunna känna sig trygg i vad som ska ske. Men också till exempel på en arbetsplats. Är det kanske inte heller lämpligt att man har telefonen uppe jämt? Den högra vyn här, det visar hur det kan se ut på en annan typ av smartwatch helt enkelt. Och då ser ni, då är det inte kognitivt anpassat att du får bildstöd och färger och tidsstödet på samma sätt. Men du kan få alltså notiser till klockan där du får ja, men larm om att nu är det någonting som händer i handikalendern. Det är träning och då kan man ju ta upp sin telefon för att titta närmare på aktiviteten. Så det är ett sätt att kanske tydliggöra själva larmfunktionen. Och nu ska jag gå in och visa lite live på min handikalender. Så jag stänger ner den här presentationen och så ska jag dela min skärm. Så. Nu är jag alltså inne på min kalender och det enda som jag har gjort är helt enkelt att från min telefons startsida klicka på appen Handikalender som ni ser högst upp i hörnet. Och då kommer man automatiskt in i sin kalender. Jag ser vilken aktivitet som är igång. I det här fallet så är man i skolan. Som ni ser så kan man då scrolla och titta vad händer senare under dagen. Eller scrolla upp för att se aktiviteter som redan har varit. Om vi klickar på en aktivitet. Vi kan klicka på aktiviteten fritids här i eftermiddag. Så kommer jag in i aktivitetsvyn. Och här får jag ju mitt bildstöd såklart. Och jag får också en tidpelare vid sidan av som 2 timmar innan börjar räkna ner inför att aktiviteten ska starta. Och som ni ser så kan man också få exakta tiden under den här tidpelaren. Så jag kan se att det är 3 timmar och 55 minuter kvar innan det är dags för fritids. Ni ser här nere i menyn att jag kan göra vissa ändringar. Jag kan till exempel ändra hur jag vill att aktiviteten ska larma. Nu är den här satt att det inte är något larm aktivt. Jag kan ta bort aktiviteten. Det är som så att den inte är aktuell. Talstödsknappen. För att lyssna av. Och här har vi redigeringsknappen om det är som så att det blir några ändringar. Och vill jag stänga ner vyn så klickar jag på OK. Om vi klickar upp aktiviteten läxa. Så ser ni att här är det kopplat en anteckning. Att det är svenska läxa, sidan 34-36. Ni ser att den lilla talikonen finns med om jag vill lyssna av. Och kikar vi in på kvällen, på kvällen här så har vi en checklista på mina kvällsrutiner.
Och då är det som så att klockan 9 här så kommer jag få en påminnelse från min handikalender. Så den dyker upp på skärmen och jag har checklistan tillgänglig här så att man helt enkelt kan gå och bocka för steg för steg. Och det här är ju ett sätt att starta upp, veta vilken ordning och följa. Självklart så kan jag bläddra här nere och kika. Ja, men hur ser morgondagen ut? Eller hur ser fredagen ut? Och då kan jag alltid klicka på idag här för att komma tillbaka till aktuell dag. Så ser dagvin ut. Här uppe bläddrar man till om jag vill få en överblick över dagen i form av lista. Och då ser ni att jag ser vad har jag kvar att göra idag. Jag kan också scrolla upp för att kika vad som har varit. Vidare så har vi veckovin, översikt över veckan. Och då ser ni att dagar som har varit blir lite gråmarkerade. Aktiviteter som har varit blir förkryssade. Och sista vin är månadsvin som man då kan gå framåt. Kanske om jag ska lägga in en aktivitet lite längre fram här i april till exempel, så är det ju ett sätt att komma in på rätt dag för att då kunna via plustecknet här uppe lägga till aktivitet. Och det här plustecknet följer ju med oavsett vilken kalender jag befinner mig i för att jag ska kunna lägga till information. Och vill jag lägga till en aktivitet så kan jag klicka här, plus. Jag väljer, är det en enstaka aktivitet, alltså som sker en gång? Är det en heldagsaktivitet, alltså någon som inte har någon specifik tid utan finns med under hela dagen? Eller är det en återkommande aktivitet som jag gör kanske varje onsdag eller varje vardag? Men vi väljer enstaka. Och då kommer vi till något som heter ändra vyn. Och det är här man alltså lägger till information. Här kan man också anpassa då hur mycket som ska vara tillgängligt. För det kan ju vara lite olika beroende på vad man har för behov. Men det vi har är datum. Och eftersom att jag var på fredagen här nu i kalendern så är det den dagen som står här. Så vill jag ändra datum så kan jag klicka här. In till datumet så har vi möjlighet att välja en basaktivitet. Här ligger mina färdiga aktiviteter. Mina mallar. Så jag skulle kunna välja träna här och då har jag bild, text och kanske en checklista. Men vi gör en helt ny. Så vi går in och namnger aktiviteten. Och vi kan säga att vi gör en lunchaktivitet. Skriver in lunch. Klickar jag på bild så kan jag sätta en liten bild för aktiviteten. Då vet jag att jag har en lunchbild här i. Bland mina handibilder. Nej, nu har jag scrollat förbi den. Där. Så. Jag kan sätta starttid här. Och vi äter lunch vid 12:00. Och jag kan också välja om jag vill sätta in en sluttid. Det är ju inte alltid som det är aktuellt. Ibland räcker det att jag vet och får påminnelse när en aktivitet startar. Men om jag vill kunna se hur länge en aktivitet faktiskt håller på så får jag sätta en sluttid. Så då sätter vi 13:00 här. 12-13. Här kan man ändra om det är som så att det här är en heldagsaktivitet. Så klickar jag ja här så kommer tiden försvinna. För då innebär det att det sker under hela dagen. Och jag kan välja om det är som så att jag vill ha en färg på aktiviteten. Och då är det kategori som det kallas för. Och det kan vi ju sätta. Vi kan sätta grön här då. Man har en liten ledig tid på lunchen. Är det som så att jag vill ha ytterligare information, sån här kopplad information, så är det i:et här som man använder sig av. Så klickar jag där.
så kommer jag till möjligheten att lägga till ytterligare information. Och här kan man alltså anpassa vad som ska ligga utifrån behovet. Nu har jag ganska mycket extra funktion här som jag kan koppla. Men det kanske räcker med checklista och anteckningar. Så det är alltså något man kan ställa in som en grundinställning. Men vi skippar extra information här. Det räcker att jag vet att det är lunch. Så, nere, här nere i den blåa raden så kan jag ställa in påminnelser och det är knuten. Så där kan jag gå in och sätta men 5 minuter till exempel innan. Att jag vill ha en liten påminnelse att nu är det snart lunch. Vill jag att det ska vara kvitteringsbar, alltså att jag bockar för aktiviteten, att det blir en grön bock, så klickar jag på den här ikonen. Och den sista ikonen här, det är ju om jag vill att det ska larma. Och nu ser ni att jag har förinställt här i min handikalender att det inte ska vara larm. Så då får jag gå in och aktivt välja i sådana fall att men jag vill ha larm i det här fallet. Och det här är ju också faktiskt en inställning, en grundinställning man kan göra. Om det är som så att man sällan använder sig av påminnelser, alltså att man vill ha larmsignaler utan mer kanske vill ha en överblick, så kan man ju välja som grund att larm är avstängt. Men är det som så att jag vill ha påminnelser på de flesta av mina aktiviteter, då kan jag välja att den som standard har pålarm. Så det här är ju ett sätt att göra det enkelt när man faktiskt lägger till aktiviteter. Och när man laddar ner och startar upp handikalender så är den inställd som så att den har som default att den ska larma. Så, och det sista är ju då att jag sparar med okej här. Och nu kopplades min handikalender bort. Så jag hann precis visa hur man lägger till en aktivitet innan den faktiskt slocknade här av någon anledning. Men nu har vi sett det allra viktigaste i handikalendern. Det som ni inte såg här, det var ju att man också då kan gå in och göra anpassningar och inställningar i appen. Men det ska vi inte gå djupare in på vid det här tillfället. Så jag ska stänga ner den här vyn och gå tillbaka till min presentation. Teknikens under. Så. Så. Nu ska vi se. Och hur skaffar man då handikalender? Jo, det är som så att man behöver, precis som jag nämnde tidigare, ett Mayabilia-konto. Och det kan man skaffa via mayabilia.com. Det finns en möjlighet att göra konton direkt där. Eller så är det ju via sin förskrivare såklart som man kan få stöd och hjälp med det här. Och sen så kan man då ladda ner appen via antingen App Store om man har en iPhone eller en iPad. Eller Google Play-butiken. Och det är gratis att ladda ner den här appen. Sen använder man det här Mayabilia-kontot som man har skapat för att logga in i appen. Och så här ser det ut då när man startar upp. Och då ser ni att man behöver logga in med sitt konto här för att ens starta upp kalendern. När man loggar in så startar automatiskt en demoperiod på 4 veckor. Så man kan prova och testa handikalender kostnadsfritt i 28 dagar. Och det är alla funktioner är på. Du kan använda kalendern och du kan prova webbtjänsten. Och det här är något som jag brukar tipsa om inför en eventuell förskrivning. Att faktiskt prova. Du har en månad på dig att prova, testa och utvärdera. Är det här någonting för mig? Innan man behöver en skarp licens. Alltså en förskriven licens för att kunna fortsätta. Men som sagt, vill man fortsätta efter de här 4 veckorna så krävs det en skarp licens från oss på Abilia. Så då blir det en eventuell förskrivning i sådana fall. Och när man då får den här licensen så går man in på sitt konto, man loggar in på Mayabilia, man registrerar licensen där och då kan man fortsätta använda handikalender. Och allt som man då eventuellt har lagt in under den här demoperioden finns kvar så att man kan liksom fortsätta
fortsätta bara med samma kalender och samma information. Och det finns en startuppsättning. När du startar upp appen och loggar in så kommer du kunna importera exempel på bilder, basaktiviteter, checklistor till exempel, för att man enkelt ska kunna komma igång. Ja, det var det som jag ville berätta för er om Handikalendern. Sen vill jag också tipsa om att vi har ett webbinar. Jag kommer hålla ett webbinar här i nästa vecka om Mayabilia webbtjänst. Och då kommer jag gå in och visa mycket live hur det ser ut och fungerar där. Och det är ju ett, ja, vad ska man säga, ett tillbehör eller en möjlighet när man använder Handikalender, men också vårt andra kognitiva hjälpmedel Memoplanner för att kunna få stötta och hjälpa från distans. Så är ni intresserade av att veta mer om Mayabilia så anmäl er gärna till det webbinariet. Det är också kostnadsfritt. Och så vill jag tacka så mycket för den här stunden. Och har ni några frågor och funderingar så ser ni mina kontaktuppgifter här. Eller om man kanske har några önskemål om ytterligare webbinar så får ni gärna höra av er. Jag har ju ett gäng kollegor också som sitter runt om i landet och har länsansvar också på andra ställen än just Stockholm, Västmanland och Gotland som är mina primära ansvarsområden. Och går ni in på vår hemsida så hittar ni vem som är just er kontaktperson där. Det är som så att ni vill ha kontakt med dem. Men annars får jag önska er en fortsatt trevlig dag, så hoppas jag att vi ses på framtida webbinar. Tack och hej!